Ja, Torbjörn Jansson, du har witness to history till start i V75 på lördag. Du kör inte själv, varför då? Jag ska faktiskt ta en vecka ledigt för första gången på 7 år. Ja, det låter skönt. Hur är det med hästen då? Ja, han vann ju lätt senast, även om han hade problem med banan. Han gick ju med skor och brodd då, det var för första gången i sitt liv. Med brodd i alla fall. Och ja, jag tror det var det som gjorde att han hade lite problem i kurvorna. Annars så känns han fin och han är ju rätt så bra alltså. Gör du en ändring på hästen till den här starten då? Vi hoppas kunna köra barfota runt om den här gången. Förutsättningarna, de ser väl rätt så passande ut med framspår bakom bilen och kort distans. Ja, det är det ju. Men det är ju några väldigt snabba invändigt också. Men han borde kunna komma i ett vettigt läge och lite platschans kan han väl ha, tycker jag.